Pride-upproret är tillbaka. Skriv under. Det är länkar överallt. Skriv under och dela. Se till att dela. Förra året närmade vi oss 3000 underskrifter och fick utrymme i tidningar och radio för att förklara hur vi inte tycker att partier ska utnyttja Pride-paraden för att göra reklam för sig själva. Flera närvarande partier jobbar inte aktivt med hbtq-frågor och några dessutom motarbetar våra rättigheter och uttalar sig hbtq-fobiskt. Och ändå kommer de till Pride-paraden med en Pride-flagga och vinner queer-poäng utan att förtjäna det. Vill de vifta med Pride-flaggor i paraden får de börja med att vifta med Pride-flaggor i riksdagen först. Det kallas pinkwashing, när Pride-flaggor används i reklam och produkter utan att verksamheten egentligen bryr sig om kampen eller bidrar med något. Att ställa kriterier för politiska partiers närvaro i Pride-paraden kommer uppmuntra dem att jobba med hbtq-politik. Pride-upproret vill förbättra Pride-paraden genom att ta tillbaka fokuset till hbtq-kampen för lika rättigheter. Det kommer bli spännande att se vilka Pride-tåg i Sverige kommer välja att joina oss. Det är därför det är viktigt att ni delar och skriver under så att det här uppmärksammas och de börjar ta tag i frågan på riktigt. Kriterierna bakom namninsamlingen Pride-upproret är att en politisk parti bara ska välkomnas att delta i Pride-paraden om partiet har lagt fram en motion eller satsning för hbtq-frågor under senaste året. Partiet har inte röstat ner en motion eller satsning rörande hbtq-frågor av andra partier under de senaste 3 åren. Partitoppar ska inte ha uttalat sig hbtq-fobiskt de senaste 3 åren. Bara det. Om de här kraven är så svåra att uppnå borde de istället hålla sig till punkterna rörande samtal och debatter under Pride-veckan. Istället för att ta åt sig rampljuset på den enda dagen under året där vi faktiskt kan visa vilka vi är och hur stolta vi är tillsammans med våra familj och vänner, våra allierade. HBTQ-fobi innebär kommentarer om att vi skulle vara mindre kapabla eller kompetenta än hetero- och cis-personer och angripande eller uttryck som är nedvärderande rörande oss på grund av våra könsidentitet, könsuttryck eller sexuella läggningar. Våld mot hbtq-personer med dess könstillhörighet eller sexuell läggning som anledning. Och att inte erkänna alla identiteter och sexualiteter inom hbtq+-spektrumet. I fall av nedröstande av andra partiers förslag ska beslutet granskas och avgöras därefter om det rör sig om hbtq-motarbetande eller någon annan anledning. Och i år hoppas vi att Pride-festivalerna är mer öppna för samtal angående allt det här. Förra året skyllde West Pride ifrån sig med att påstå att jag är bara en person som klagar. Och struntade i att vi faktiskt var nästan 3000 personer bakom Pride-upproret. De vägrade svara på varför Ebba Busch Thor får närvara trots hbtq-fobiska uttalanden som hon gjorde bara 2 månader innan. Och de menar att om man ska påverka den typen av beslut så måste man betala pengar. De påstod även att vi är emot debatter och samtal med partier under Pride-veckan fast vi bara pratade om Pride-paraden. Jag har aldrig sett några debatter under paraden. Paraden är en uppvisning för oss hbtq-personer att visa vilka vi är. Och Stockholm Pride ignorerar oss bara. Det som organisatörerna måste förstå är att vi är deras vänner. Vi vill bara förbättra Pride-paraden så att det inte längre är en reklamdag för alla som vill. Det är politiska partier om någon som kan göra den skillnaden vi behöver. Om de inte stödjer oss i praktiken ska de inte komma till paraden och göra reklam på vår bekostnad. Helsingborg Pride hade förra året ett Pride-tåg helt utan loggor för att få en enad manifestation och uppmuntrade alla som vill delta att upplysa hbtq-frågor i sina egna plattformar istället. 2 partier arrangerade evenemang som bredade deras program och 2 partier la fram konkreta lokalpolitiska förslag som kan förbättra för hbtq-personer i staden på lång sikt. Med undantag för Liberalerna och Socialdemokraterna som istället uppmanade människor att bojkotta Pride-paraden för att de inte fick ta med sina loggor dit. Och det är det Pride-upproret handlar om. Att få bort de människorna som bara är där för att göra reklam för sig själva och se till att vi bara har människor som är där för kärleken till oss. Vi vill ändå inte ha med folk som kan tänka sig bojkotta Pride. När Pride började i Sverige kastade omgivningen stenar helt utan skam på de 16 personerna som marscherade för sina rättigheter. Idag är vi flera tusen och alla vill vara med för skammen idag är att inte stå för allas lika värde och rättigheter. Vi har fått övertaget efter flera års kamp och idag har vi makten att kräva förändring.
Och det är bara partierna som kan förbättra saker. Det är lätt att vifta på en flagga och säga något fint om kärlek, men kommer de lösa problemen? Vad gör de åt att RFSL inte kan delta i Almedalsveckan i år på grund av nazisthot, medan nazisterna välkomnas? Kommer de få igenom ett tredje juridiskt kön vid nästa försök, för riksdagen röstade emot det sist? Kommer de lägga mer resurser på hbtq-personers psykiska ohälsa eftersom vi lider av det i mycket större utsträckning? Varannan transperson har allvarligt övervägt självmord. Och diskrimineringen på jobbet då? 80% vågar inte vara öppna med sin sexuella läggning på arbetsplatsen. Och en stor grupp känner sig diskriminerade när de ska söka nytt jobb. Ska samkönade par få samma tillgång till adoption som olikkönade par? Det har varit lagligt sedan 2003, men bara 2 internationella adoptioner har skett sedan dess. Ska tvångsingrepp på intersexbarn och vuxna att fortsätta eller kommer det att ta slut? Kommer de sätta stopp för utvisningen av hbtq-immigranter som skickas tillbaka till döden efter en ofredande sexualitetskontroll? Vad ska de göra åt prostitution? 11% av homosexuella killar har någon gång fått ersättning för sex. Och under Pride-veckan händer det mest. Vi får stå ut med våld och trakasserier i mycket större utsträckning. När kommer det ta slut? Kommer Socialstyrelsen se till att män som har haft sex med män får ge blod på samma villkor som heterosexuella män? Eller kommer de fortsätta att stämpla oss som sjuka utan att ens testa oss? Kommer sexualkunskapen i skolan att inkludera sexuella läggningar och könsidentiteter som inte är cis och hetero? Och det finns så mycket mer att fixa. Kärlek är viktigt, men det är inte den enda frågan. Det är långt ifrån den enda frågan. Skriv under, dela och stå upp för oss. Se till att Pride fortsätter vara en del av vår kamp utan hyckleri. Pride-upproret, att kräva jämställdhet är inte radikalt. Tack.